Januari-update på den här hissen. Ja, just det, han var ju sådär den där. Vi har pit en snabbis och hämtar grejer. Det är därför jag är här på Heden just nu. Så trean istället. Nu börjar det luta bränt här inne, så jag vet inte om det är någonting som är dåligt på den här. En stor tog vi på nyss, så vi kan sända vägarna och se om det är samma färgen fortfarande. Man rycker de ska se vad som händer. Jo då. Just det. Det är sådär på den här hissen. Tar en sväng upp och sen tur ner, sen är vi i princip klar med här. Jag kan inte hålla på och åka jättemycket, jag har filmer på den här hissen. Rejält, ganska rejält med dem dessutom. Sända ner den här.
fungerar. That's it.